Tja och välkomna till en ny video. Idag blir det lite topp 10 youtubers. Jag tycker då topp 10 youtubers. Såklart kanske inte alla tycker samma sak som jag. Men nu blir det i alla fall som jag tycker. Så då drar vi igång helt enkelt. Topp 10, de är bra på hockey. Så att jag gillar dem sjukligt mycket. Så ja, helt enkelt. Topp 9, de har jättebra fotbollstricks. Och jag gillar dem helt enkelt. Så ja. Topp 8 får bli det laget jag brinner för och jag gillar ju det laget. Så ja, det får bli topp 8. Topp 7, han är bra på YouTube och han är bra på det han gör. Så ja. Topp 6 gillar jag för de gör olika saker med bollen så det är kul att kolla på dem. Topp 5 är bra på hockey och har roliga skämt så jag gillar dem jättemycket. Ja. Topp 4 har roliga skämt, sjukligt roliga skämt så jag rekommenderar dem för er. Topp 3 är bra vloggar och man kan inte sluta kolla på dem så. Topp 2 och de lägger ut sportsimor så då, jag gillar ju sport. Topp 1 är sjukligt bra på fotboll så jag älskar dem och jag kan aldrig sluta kolla på dem. Så ja, det får bli topp 1. Topp 10 youtubers som jag tyckte så hoppas ni gillar den. Och skriv en kommentar eller tumma upp. Eller prenumerera, för då blir vi glada. Hej då!